Vi nåddes igår av beskedet att journalisten och skådespelaren Sven Melander har gått bort efter en längre tids sjukdom. Och Ronny Svensson har vi med oss nu. Hur skulle du vilja beskriva Sven Melanders gärning på filmduken, Ronny? Ja, ska vi kalla honom jovialisk och varm. Och insiktsfull om vad han kunde och vad han var bäst på, det ska jag vilja påstå. Han var ju bäst på så väldigt mycket. Vad tänker du på? Ja, jag tänker på det att mannen som kommer från journalistvärlden och sen då får den här rollen som Berra i Sällskapsresan Lasse Åberg, som då hade som fingertoppkänsla och visste att han kunde göra den här rollen väldigt bra och leta efter Peppes bodega. Det är ju sådana odödliga karaktärer han har varit, och Rulle som ni visade här precis, och han var ju också bagaren Preben och Werner och Werner. Alltså det, han, framförallt då, det är det man får aldrig glömma det här med att ha en komisk timing. Det är inte att spela drama, det brukar jag när jag intervjuat folk. Just det här att spela svarta dramer och sånt är en sak. Men att spela komik, det är det jävligaste svåraste som finns. Och det var han ju väldigt bra på. Du pratar om timing. Det var väl lite timing av en händelse att det blev att han var med i Sällskapsresan som blev startskottet ändå för hans skådespelarkarriär? Ja, han var ju journalist. Fabro Sven hade väl en krönika i Aftonbladet, vill jag minnas, att man läste, som var lite vass och kul. Och sen efter det så tala om tv-historia med Nöjesmaskinen och Nöjesmassaken. Och tack för kaffet och det som han gjorde. Han först regerade och blev ju chef också för SVTs underhållningsavdelning. Och där sätter man ju den bästa man kan, och det var ju han utan tvekan. Ja, jag tycker att den journalistiska grunden gick igen sen i alla hans gärningar. Och inte minst alltså, de intervjuer som han gjorde i Nöjesmaskinen och Nöjesmassaken var ju gediget arbete. Och så hade han förmågan att blanda det här allvaret med tramset. Håller du med? Ja, det här det tramset som du säger, det blev ju ändå väldigt bra. Och det var väl därför han blev folkkär också. Och min uppfattning om honom när man träffar honom är att han ju hela tiden var likadan bakom kameran som framför. Det var ingenting konstlat med Sven. Han var den han var hela tiden. Och därför blev han ju folkkär också. Och sen var det ju det att han var ju aldrig plump heller. Han kunde ha, det var spola kröken eller vad det nu var, och det här karaktären han gjorde och drev med saker som var väldigt svenskt, om det här med att hitta alkohol på bästa sätt och så här. Och det var ju kanske något sorgligt i botten på det, men i en skrattspegel då så gjorde att det blev väldigt bra och gick rätt in i svenska folksjälen. Riktig humor kräver svärta i botten. Ja, verkligen. Ska vi visa? Ja. Vi gör det, vi tar och tittar på just en del från Sällskapsresan. Tjena, Berra. Tjena. Hur är det? Ja, vad fan, man var ju nykter i morse, men nu börjar det ordna upp sig, vet du. Det var julfest i år, vet du. Syns det mycket? Åh, fy fan. Men har du inget bagage med dig? Ja, vad fan, jag har det här ju. Är det allt du har? Ja, Berra. Ja, tack, Ronny. Alltså, jag måste bara få säga det. Titta på den där stickade koftan han har på sig. De som har gjort den mest känd och gett den en ansikte, det är Sven Melander i Sällskapsresan och Starsky & Hutch. Ja, det är också. Ja. Tack, Ronny. Tack så mycket.